Hejsan, nu sitter jag här och ska göra en minikurs i Word om hur man infogar sidnummer på en annan sida än första sidan. Det finns ju jättebra olika filmer på nätet och jag har tittat på några. Och den som jag hittade som var för Mac var från 2011, eller det var Office 2011 och jag har Microsoft Office 2016. Och jag vet att det är många som sitter med Mac och kanske har också en senare version. Så jag tänkte då tar jag och gör en ny film som vi kanske kan ha användning av längre fram i vår IT-pedagogutbildning också. Jag använder mig av dokumentet Nyheter i Word 2018 och har då skapat en liten innehållsförteckning. Det här är en kopia på det som jag har skickat in. Den ser lite annorlunda ut och där finns en större innehållsförteckning med. Men här har jag liksom satt rubrik och jag har satt en rubrik 2, alltså en lite mindre rubrik så att vi ska se att det finns en innehållsförteckning. För att vi ska kunna få sidnummer på den här sidan så måste vi säga till Word att bryta dokumentet. Så att det här som är ovanför kommer att som behandlas som ett dokument och det här som är nedanför kommer behandlas som ett. Så att jag kommer att ställa mig där för jag vill att det ska brytas här. Och så går jag in på infoga, brytning och avsnittsbrytning nästa sida. Det här skiljer sig lite från andra versioner har jag sett. Just den här meny från infoga brytning till avsnittsbrytning ser annorlunda ut i Windows. Där finns det en snabb knapp har jag för mig. När det gäller olika sidbrytningar och spaltbrytningar och sånt där. Och på den här versionen då så får man gå den här vägen. Då såg ni kanske, eller ni kanske inte tänkte på det, men det hoppar till. Och ibland så kan det bli så att det blir liksom som ett litet enterrader. Jag markerar alla, jag vill se alla tecken, alla formateringar. Och här ser jag då att jag har fått avsnittsbrytning. Och sidbrytningen är från innehållsförteckningen till nästa sida. Så nu har vi liksom delat det här. Efter det så går jag ner till den sida där jag vill ha mitt sidnummer. Där det ska börja. Och så dubbelklickar jag i sidfoten. Då får jag upp sidfoten. Avsnitt 2. Här har vi sidfot avsnitt 1. Här nere så ska jag ställa markören. Eller markören står där när jag har dubbelklickat. Och sen ska jag gå upp i menyn där det står sidhuvud och sidfot. Där måste man klicka bort länka till föregående. Då tar jag bort den. Och efter det så kan vi då infoga vårat sidnummer. Och här vill jag ha det centrerat. Det betyder att den lägger sig mitt i sidan. Och det ska vara ibockat visa på första sidan. Sen klicka i format och se till att börja med en etta. Och sen här kan du öppna eller öka och minska dem. Men jag vill att det ska börja med ett. Och sen klicka på OK. Och ska vi se om det funkar så klicka på OK. Nu fick jag en etta där. Och här uppe har jag inte fått någonting alls. Jag hoppas att jag har fått en tvåa här. Och det har fått en tvåa. En trea och så vidare. Och då ser vi liksom att nu har vi fått in sidnummer på den sidan där mitt dokument börjar. Nyheter i Word. Och vi har inte fått det i innehållsförteckningen eller på själva försättsbladet. Så när jag ser att det funkar kan jag dubbelklicka här uppe någonstans. Så att jag kommer ut ur det här sidfotsläget. Så. Bara med det. Jag hoppas att det var enkelt att förstå och att det inte gick för fort. Det går ju att pausa och gå tillbaka om det var någonting som var oklart. Men jag hoppas att det ska hjälpa någon av er eller sådär under våran kurs. Jag tar bort den där och så sparar vi. Sådär. Tack för mig.